du tittar på TV4-nyheterna live. Den 33-åriga kvinna som skottskadades i natt i Örebro var tidigare målsägande i en numera nedlagd förundersökning angående förberedelse till mord. Det bekräftar polisen till TV4-nyheterna. Det var igår klockan 21:15 som polisen larmades till en skottlossning på Brickebacken i Örebro. Där hittades alltså en 33-årig kvinna som var skottskadad, och senare så greps också en 45-årig man som anhölls på sannolika skäl misstänkt för mordförsök. Och på platsen har vi nu Sanna Karlsson, vår reporter. Och Sanna, vad kan du berätta om den här händelsen? Ja, det vi vet är då, precis som du sa, att den här 33-åriga kvinnan sköts vid 9-tiden. Närmare bestämt 21:15 igår så kom det larm in till polisen från flera personer som hade hört skott. Och enligt uppgifter ska också de ha sett henne ligga på marken. Och platsen hon blev skjuten på, det är precis, ser ni här bakom mig, precis vid utanför garaget, så ska hon och vi och ja, mannen då ska ha varit här någonstans precis i närheten. Och det vi vet just ja, det vi vet sen tidigare också, polisen har bekräftat att det fanns en hotbild kring den här kvinnan. Det var alltså en förundersökning inledd om förberedelse till mord, och därför så hade man satt in flera skyddsinsatser, och vad det var, det vill inte polisen gå in mera på, men man har alltså satt in insatser under en längre tid runt den här kvinnan. Men bara för 6 dagar sedan, alltså den 12 juli, så lades den här förundersökningen ner mot den här mannen. Och i och med det så tog man också bort skyddsinsatserna mot kvinnan. Och ja, igår så hände alltså det här. Vad har polisen sagt mer angående den här händelsen? Sanna? De har inte sagt så mycket. De har varit väldigt förtegna kring själva händelsen. De vill inte, nej, de har inte sagt så där jättemycket mer än just det här. Vi kanske ska lyssna på den intervju du gjorde med polisen Lars Bergman för en liten stund sen, så kan vi höra vad polisen sa angående händelsen. Det stämmer att det har funnits en hotbild mot kvinnan under en period. Ja, vår personsäkerhetsenhet har haft åtgärder. Jag vill inte gå in på detaljer, men det har varit olika former av skyddsåtgärder gentemot kvinnan. Men något mer kan du väl säga om vad ni har gjort för att skydda henne? Ja, alltså rent generellt kan jag säga att vi har ju möjlighet till en rad åtgärder när en person är hotad. Sen beror det lite på hur läget ser ut. Det kan vara olika åtgärder runt boendet. Det kan vara olika åtgärder runt personen och familjen. Men exakt vad vi gör, det vill jag inte kommentera. Visste de själva om att de var skyddade? Det är alltid så att de personer vi jobbar med, vi beskriver vårt arbetssätt för dem. Och de är ju en del av arbetet med att de vidtar en del åtgärder själva. När togs det här skyddet bort? Ja, exakt när du tog bort det kan jag inte detalj kommentera, men jag kan säga så här att en förundersökning som föranledde att polisen kopplade på personskydd, den avslutades förra veckan här den 12 juli, och då var det en åklagare som gjorde bedömningen att vi avslutar förundersökningen, och i samband med det så avslutades även personskyddet. Varför avslutades förundersökningen? Det kan jag inte svara på. Det är nog en samlad bedömning av åklagarmyndigheten på de handlingar och de åtgärder som var vidtagna. Men är det självklart att man då tar bort ett sånt här skyddsinsatser på det här sättet när man lägger ner en förundersökning? Nej, det är inte självklart, utan polisen kan göra en egen bedömning också huruvida det är relevant att fortsätta skyddsåtgärderna. Nu har jag inte detaljerna i det här fallet, men uppenbarligen så har man gjort bedömningen att man har avslutat egentligen personskyddsärendet också. I vart fall i de delarna som avsåg skydd gentemot personen.
Och det var alltså i det här fallet åklagaren som tog det beslutet. Men du säger ändå att polisen också kan ta ett beslut om att fortsätta såna här insatser. Varför gjordes inte det? Det kan jag inte svara på. Jag skulle kunna tänka mig på att liksom på det material som förelåg både för åklagaren att fatta ett beslut i förundersökningen och för den polisiära, vad ska jag säga, personsäkerhetsbedömaren att det fanns inte längre anledning att fullfölja även personskyddsåtgärderna. Sen är det ju alltid så att saker och ting kan omprövas egentligen varje timme, varje dygn. Men sen beslutet togs, ja, nu visade det sig efterhand att det givetvis nu med facit i handen skulle ha fortsatt personskyddsåtgärderna. Så här i efterhand nu då, med tanke på det som hände igår kväll, hur är ni självkritiska? Ja, men det är klart ett misslyckande varje gång en person utsätts för en våldshandling där vi framförallt där vi har varit inne med skyddsåtgärder. Men det är alltid svårt att garantera sig och vi får väl titta på det här i efterhand nu och se om det är någonting vi har kunnat gjort annorlunda och bättre. Ja, polisen Lars Bergman som alltså i slutet där hörde man att han sa att det är klart att det är ett misslyckande av polisen när det gäller att den här händelsen har skett. Vi skrev till Sanna Karlsson igen som är vår reporter på plats. Och Sanna, den här kvinnan som blev skjuten igår kväll, vad vet vi om skadeläget på henne? Ja, jag har ju pratat med sjukhuset här, universitetssjukhuset här i Örebro, och de går inte ut med någon information om kvinnan i nuläget. Men polisen har bekräftat att hon inte har livshotande skador. Du har också pratat med några grannar eller folk som bor i området kring den här händelsen. Vad har de sagt till dig? Ja, alldeles nyss här så pratade jag med en man som precis kom hem här, som bor i husen som vi ser här bakom, och som kom med bilen, körde in här och parkerade, och han hade ett sovande barn i bilen. Och han hade själv inte hört det, men han hade grannar som hade hört skottlossningen, som hade först trott att det var fyrverkerier på gång, men sen förstått att det var något helt annat. Och han sa ju, ja, att det var obehagligt, och han bor här med sin familj och små barn, och att han hade aldrig varit med om något sånt här tidigare i det här området. Och han berättade också att grannar är ju, ja, de undrar ju, man vet inte så mycket liksom om det, eftersom det inte finns så mycket information fortfarande. Men och annars, jag har varit här nu en stund, det här är andra gången jag är här idag och gått runt lite här i området, och just nu som ni ser också här bakom, så det finns inga spår här längre, och ja, det är ganska lugn stämning här. Min fotograf här fick en fråga vad vi gjorde här och så, men annars så folk verkar, ja, nedstämda och lugna. Hur ser det ut med polisnärvaro? Är det fortfarande avspärrat eller polis på plats i området? Det finns vi har inte sett några poliser här nu, och inga avspärrningar och inga tecken egentligen på att någonting har hänt här. Sanna, precis som du nämnde förut så var det en förundersökning som lades ner förra veckan den 12 juli. Och den startades ungefär för 3 veckor sedan när det gällde alltså förberedelse till mord mot den här kvinnan. Jag vet att du har pratat med Rox bland annat. Hur har de reagerat på att den här förundersökningen lades ner och att det hände så pass kort efteråt? Ja, de är ju starkt kritiska till att det kan gå till så här. Och en sak som de pekar på som de tycker är också i det här är ju generellt när det gäller såna här alltså brott i nära relationer, är att det blir för mycket fokus, att det är kvinnan som får flytta på sig, det är kvinnan som ska skyddas, mannen kan gå fri och han kan röra sig som han vill, att det är allt fokus ligger på kvinnan. De menar att det är, även om man kan inte gripa någon naturligtvis som inte är dömd för eller misstänkt för någonting, så borde ändå det vara mer övervakning av mannen så att kvinnan och barn kan gå fria på ett annat sätt. Och de menar ju också att man måste ta att
polisen och samhället ser för att de är för enkelspåriga, att de inte ser hela bilden i såna här fall, att de bara tar hänsyn till vissa aspekter, vilket gör när de gör sina utredningar, och därför så läggs de ner snabbare än vad de borde enligt vad de anser. Och sen menar de också att det borde vara att det borde vara lättare att få ett sånt här skydd beviljat. Idag så är det hårda krav på vad som krävs för att de ska få vad ett skyddsbehov innebär. Och det borde vara mer lättillgängligt, menar de. Och den här kvinnan, 33-åriga kvinnan som sköts igår, ska alltså haft någon typ av skydd som avslutades kort tid innan. Sanna, du träffade ju Cecilia Häkkinen som är vice ordförande för ROX. Så vi kan ta och lyssna på vad hon sa till dig för lite stund sedan. Det är ännu en kvinna som har fått råka illa ut på grund av att samhället misslyckas med att skydda henne och hennes barn. Och det är någonting vi ser väldigt ofta tyvärr. Återigen så har man inte tagit det helt på allvar. På vilket sätt då, menar du? Att man inte ser hela bilden, utan man tänker att det är en enskilda händelser som, eller en konflikt som båda parter ska lösa i ett samtal. Men det handlar om så mycket mer än så, och det är ett mycket större problem som kräver större insatser och att de olika myndigheterna som är inkopplade samverkar kring det här för att kunna hjälpa henne och ge henne skydd. Så man tänker ju, här hade ju ändå polisen gjort en förundersökning eller, som sen lades ner, och därför tog man bort det här skyddet. Då har de ju ändå gjort den bedömningen. Är det inte rimligt då att ta bort ett personskydd? Jag tror att man kan göra den bedömningen felaktig på grund av att man inte har kunskapen om hur det ser ut i de här relationerna och i de här fallen. Och då tänker att man kan lägga ner det här på grund av att hotet inte längre finns. Men det finns kvar och det är ingenting som bara försvinner. Vad är största problemet då när det gäller den här typen av brott, att man ska skydda, så att kvinnan måste skyddas i det här fallet? Jag tror dels att det handlar om att man inte gör korrekta hot- och riskbedömningar, och sen att de olika myndigheterna inte samverkar och ser till hela bilden. Och sen att skyddet försvinner efterhand när förundersökningar läggs ner, för att det kanske är brist på bevis och sådana saker, och det är väldigt svårt att bevisa när det förekommer våld i hemmet, och då tas det inte på lika stort allvar. Det finns en lag som säger att man ska ta bort mannen ifrån hemmet om han utövar våld mot kvinnan och barnen, och de ska få stanna. Men den lagen efterföljs inte, tyvärr. Vad borde man göra mer från samhällets sida? Ja, vi tror att se över utbildning för polis och rättsväsendet, åklagare och domare, för att det ska bli en förändring, men också att man behöver vända på det och se till att det är, man ska lägga ansvaret där det hör hemma, alltså hos mannen. Idag så är det kvinnan och barnen som får söka upp skydd, och vi sätter dem på skyddade boenden och de ska behöva flytta på sig fast det inte är de som har gjort någonting fel. Men hur ska man göra då? För man kan ändå inte frihetsberöva mannen innan det är någonting är bevisat. Hur menar du då att man skulle göra? Man skulle kunna ge kontaktförbud mer och att de efterföljs, och då ta kvinnan på allvar när hon anmäler första gången och se till att man antar åtgärder direkt och inte bara väntar på att det ska ske någonting allvarligare som i det här fallet. Ja, en 33-årig kvinna vårdas alltså fortfarande på sjukhus efter att hon skottskadades igår kväll. En 45-årig man sitter på sannolika skäl anhållen för mordförsök, och vi kommer fortsätta att följa utvecklingen i den här händelsen. Men vi på TV4 Nyheterna Live tackar för att ni tittat så länge.